jättekrånglig att utveckla. Han måste levela upp. Han måste hålla en Razor Fang. Och du måste levela upp honom på natten. Ja, det är så farligt. Måste han springa i. Men hur fan får man en sån Razor Fang eller vad fan det heter? Ingen aning. Åh, där är Fredrik. Vart kom? Bulbapedia. Hej Fredrik. Hej. Hej Clefairy. Skulle möta en Pidgey men han bara försvann. Jag behöver hitta någon relativt katt. Vad fan händer? Wow. Level 60 Rattata. Okej. Ja, nu jag var... Oh shit. Rattata. Level 44. Va? Alltså please. Är det där för liten chockis? 23. Du. Hör du? Wigglytuff. Yeah. Wigglytuff. Sweet. Oh, Swedish. Wigglytuff. Vad annat jag skulle göra? Just det. Just det. Warp. Ska sänka lite. Dubbibbom. Nu ska vi se vad Pichu får för attacker. Vad skriver han? Oj. Kolla om. Super. Level 19. Nej. Oj, han flög iväg. Oh! Just det, ni får sälj inga Ender Pearls om ni får dem, för då kan vi göra en Ender Chest. Jo! Jo! Wave Thunder Shock. Har ni fångat några Pokémon? Ja, jag har fångat en. Okej. Jag har fångat 300. Vafan? Jag bytte bort min... Åh, här är en Scyther! 56. God damn! Ah! Yes, jag fick han! Åh oh, nej! Jag fick Dragon Rage igen. What? Ja, ah, det är lite buggat ibland. 40 HP damage. Jag behöver hitta en relativt låglevlad Fly-Pokémon. Jag har typ gjort slut alla mina pengar på Pokémon. Ja, men vad ska man använda pengarna till? Men hur får man pengar? Alltså, jag har... Inga pengar. Jag ska se hur mycket pengar jag har nu. Jag har... Jag kanske kan sälja lite sten och sånt. Span, så. Aj, jag gick in i ett träd. Tail whip, så. Man är typ hungrig hela tiden, vi kanske borde fixa en farm eller någonting. Jag ska, så fort jag har en till Pokéball ska jag fånga en Magikarp. Aj! Lämna den till Gyarados. Just det, vissa är så jättemega, mega, lega stora. Mm. Level 32 Magikarp, hoppas inte den attack och för då är jag körd. Alltså, stå still. Då springer från mig va. Alltså, du när de är skitsmå springer jättesnabbt, det är typ det värsta. God damn. Ja, det är omöjligt. Ja. Och kan man inte träffa dem. Då ser jag Valle. Jag är i vattnet. Ja. Det drunknar. Åh jävlar vad han hoppar. Level 10 kanske. Jag hittade en liten fruktsallad. Level 10. Va? Är det en Pokémon? Som heter fruktsallad. Ja. Det är bara en skål med frukt. Oj, det är röd! Åh oh, nej, de är säkert starka. Nu ska du dö röd, Pokémon. Okej, 37. Yeah. Jag är så låglevlad. Alltså, jag vill levela upp min Pichu. Jag vill att den ska utvecklas till Pikachu. Oh, jag tar den! Jag tog en 37! Wow. Jag levlade 18, 19, 20. Vänta, jag fick någon här. Någon speciell. Netball. Fick du... Vänta bara. Vad är bäst, netball eller diveball? Jag vet inte. Diveball är ju för vattenpokémon. Ja, men då tar jag netball, det känns bättre. Alltså, Pichu är så dålig! Ja, jag fick allting. Ja. Eller var det 20? Having the best time of my life. Ja. Va? Nice. Och där är Fredrik. Jag träffar allt på Fredrik. Varför är du having the best time of my life? Han frågade, do you have fun? Så. Vem skrev det? Kolla i chatten bara. Nej, jag ser inte det. What the fuck? För Erik, okay. Varför tar du bara level 6 år för? Det är de enda jag vågar.
Ja, jag är man, jag ska fan döda den jävla 20 grejerna. De typ såhär piska mig, den måste heala. Dragon Rage är bäst. Ja, Dragon Rage är stark mot allting. Bäst! Ja. Eller det är, alltså det är varken starkt eller svagt mot någonting. Och den är bara en base damage som inte kan liksom förändras på något sätt. Mm. Vad har vi? Jag vet inte vad den där. Det är det som är bra med det. Det är så mycket kryp överallt. Jag försöker hitta någon bra Pokémon att farma. Åh nej, Pichu, vad gör du? Är det level 3? Miss Delicious. Jag bara springer runt och dödar allt jag ser. Slaktare. Åh! Nej, den dog! Är det någon 22... Kavalle, vad gör du där? Jag vet inte, jag letar. Stanna! Pichu gick in i väggen och blev jätteskadad. Fredrik... Oh, shit! Visst, jag har ju... Träffa någon? Lalala. Där var ju lalala. Warion. Åh! Oh, en level... En grön! En level grön? Ja. Kom igen, träffa dem innan det kommer någon annan. Alltså Pichu, du är dum i huvudet. Min Pichu bara går in... Ja, jag måste heala min Pichu. Oj. Åh! Oh, nice. Fredrik, ja, ditt problem. Jag kan verkligen inte träffa en Pokémon. Det är helt sjukt. Och han är fan stor också. Nu så. Jag gick upp 2 levlar på en. Åh, jag dödade han. Kom igen. Kom tillbaka. Alltså jag dödade folk som är typ 10 levlar högre. Wow. Dragon Rage är så jäkla OP. Ja, helt... men alltså har du rätt element så kan du döda hur höga levlar som helst. Alltså. Oj, han dog. Fuck. Nej. Nice. Nej, han hade ett topping. Itchy, vad är det här så? Jag försöker fånga den där. Okej, vilken happiness av Itchy. 78! Den happiness har gått ner! Han är jätteledsen. I wonder. Mina är döda, de måste vara jätteledsen. Fan, här är en pokéboll. De måste ju vara så ledsna för att de dör. Ja, eller hur? Eller är det, eller vad? Nej då. De blir nog glada för det, tror jag. De är superglada. Mina är de gladaste i hela världen. Här är en Eevee! Nej, tre gånger var det alla. Precis där borta. Här! Här! Jag vill inte se allt för mörkt ut. Var är min Pichu? Nej! Dödar du den? Ja! Oh my god! Den är as! Jag letade i 2 dagar. Stackars Eevee. Pins. Åh nej, jag hatar möta Pidgey som... Alltså. Vilken slåss du mot, Fredrik? Jag dog mot Beedrill när jag gick upp 2 levlar. Åh, oh, men det är värt. Ja, det är det. Bite. Gissa så jäkla coola Pokémons. Yeah, bitch. Yeah. Smog. Oh. Crazy. En goblet. Nu utvecklas han. Vi fick en fastball, en Duskstone, en Awakening. Han utvecklas. Bam bam bara bam bam bara bam bam bara. Är du seriös? Jag kan inte bara Spiro. Oh, vad är det för ställe? Wartortle. Han måste ha pro rank. Yes. Ja. Finns vissa såna ställen. Ja, yeah, Pichu ding dong. Ding dong. När man nästa gång var det 32 om det något. Vilket är bra mot Mark... Vänta, det där var inget. Markie. Den ska I will ha. Kill this one. It's easy. Clefairy. Alltså det är fett nästan att få en flying. Då kommer jag kunna flyga över allting och... Ja. Jag vet om jag ska fånga en flying däremot. I sådana fall... Alltså jag tycker att satsa på att få det bästa laget ever. Som vanligt. Ja. Jag kan inte skada den här snubben. Fan, it had no effect. Mm. Vad fan är det där? Vem möter du, Jakob? Ni jävla Diglett. Vad testa. Ja, men vissa attacker kan inte skada vissa element. Nej, jag har 2 electric och en charm och en tail whip. Det är GG, jag kan döda han. Jag ska charma. Ja, då är det verkligen GG.
Wow, Sissa, vad fan slåss du mot? Okay. Ah, ja, skitsamma. En Tauros. En Tauros. Kentaur. Ja, men jag tog. Ah, är det critical hit. Jag fick kan en du snälla göra en server revive? Dålig stavning, jag vet. Här, Valle. Fika City. Valle. Jaha. Jag kan få... Nej, vänta. Där. Ja! Jag fick den. Woo! Det är en utveckling av... Tjena, Fredrik. Tjena. Jag har inte fått mina pengar än. Fredrik, får se nu på din... Det här är fan som försäkringskassa. Man får aldrig sina pengar. Åh, nu har det lite större. Ja. Vi kör en fight. Nu fan, nu, nej, nu. Det kan du glömma. Oj, shit, oj. Jag vågar inte, jag. Vänta, Fredrik, är du trainer? Yeah! Vad fan? Det vet jag inte riktigt. Jag har inte skrivit och kollat. Skriv någonting i chatten. Hi. Nej, det är inte. Noob! Snyft! Nu ska jag döda en höglevlad armé. Dragon Rage. Här kan min Pikachu utvecklas till Pikachu egentligen. Den är så långsam. Jag hatar dig! Du måste inte ha någon speciell sak då? Nej, jag behöver bara tillräckligt hög happiness. På Pikachu? Ja. Okej, jag låter... Ska du bara lägga den i din sån här... dator. Och sen fångar den Pikachu. Nej. Är det, alltså, det här är min pitch, jag tycker leva med den hela mitt liv. Vad har du för happiness? Oh! Typ 80 någonting. Level, en grön ratata. Min är 85, vad behöver han då? Rekt. Jag vet inte. Alltså det finns inget direkt, vet du, ingen siffra på det. Men vet du vad han behöver för level? Det kan vara vilken level som helst. Ja. Bara den har tillräckligt hög... 41, oj. Jag sätter home här. Så vad satte du home, sa du? Nej, jag satte bara home i parken. Så jag snabbt kan... Men, aha, då, hur fan ska du komma tillbaka hem då? Någon av er får... Nej, jag tänker inte. Level 33 Magikarp. En Emolga. Level 50... 24... 35! Oh! Emolga... Ja. Har den här Magikarpen tackle jag kör. Yay. Nej, inte smokescreen. Tror jag kan döda en level 48 med min level 23. Det beror på. Men. Jag chansar. Dragon Rage. Men vad har du för... Dumma Pidgey. Du beror helt på vad det är. Vad flyger iväg. Jag dog, fan. Alltså, Pichu är verkligen dålig på alla sätt. Pichu är bra. Nej. Men jag tycker det blir roligt också. Och jävlar, min Piggy i Happiness 153. Jag tror att han blev glad för att jag döpte honom till Piggy. Tjena, Fredrik. Hallå. Jag tror också det. Tjena, Jakob, heter du. Tjena. Men är det någonting speciellt man behöver sen för att nej. Vad heter, utveckla till Raichu? Jo, en Thunderstone. Ja, just det. Ja, men det är inte så svårt att få tag på. Nej. Det blir så ful då. Nej. Jo, det blir en vis. Det spelar ingen roll, den blir bättre. Bara den blir bättre. Alltså, det är så jävla insatt att de ska vara typ bäst. Ja, men vad annars är meningen? Ja. Liksom? Oj, det var ganska meningslöst. Nej, de ska vara bra. Är det en Gyarados här? Shit, det är två Gyarados. Ta dem. Oh, jävlar vad han klättrade. What the fuck? Vem ska vara här? Vem klättrar vad? Ja, han kan flyga då. Vad gör du? Coolt. Det kan inte bara klättra upp i träden. Vänta, vad är det här? Ah. Han ska dö. Kom hit med det. Nej, så flög han iväg! Ja, vad fan är det där? Vad fan? Ska ha honom. What the fuck is this? Nej. En grön Clefairy. Ja, jag träffar det. Hur okay, jag kommer drunkna. Skaffar jag Pokémon-bollar? Du måste köpa dem. Jag fick en healball och en repeatball. Ja, level 25. Nej, level...